Plats nummer två. En dubbad tysk tar plats i Beck-ensemblen. Tjena. Du? Vill du ha? Nej. Vad det hände du skulle ut med i söndags? Ja. Du! Av alla människor! Varför? Därför att jag försökte berätta det. Jag tänkte ringa dig 1500 gånger. Jag har mobilen på dygnet runt. Ja. Kul att se dig igen. Se att jag ska få landningsbana. Pondus kallas det på göteborgska. Kul att se dig igen. Se att jag ska få landningsbana. Pondus kallas det på göteborgska. På göteborgska.